Lastbilstillverkaren Scania samarbetar nu med regeringen i Singapore för att ta fram självkörande lastbilar som ska transportera gods mellan landets hamnar. Jag sitter i förarhytten längst bak i en konvoj med 3 tunga lastbilar. Men här finns det ingen som styr, gasar eller bromsar. Lastbilen fjärrstyrs nämligen av föraren som kör först i ledet och de 2 bakomliggande fordonen följer automatiskt efter. Bilarna kommunicerar med wifi liknande den vi har i våra vanliga hem. Och om den första bilen bromsar så kommer de bakomvarande bilarna att bromsa direkt. Med hjälp av den här tekniken så kan vi köra närmare utan att riskera säkerheten. Och då kan vi minska luftmotståndet och minska bränsleförbrukningen. Fordonen är utrustade med radar, kamera och satellitmottagning. Teknik som funnits länge. Det nya är att bilarna nu kan kommunicera med varandra och därmed också fjärrstyras. De här lastbilarna körs än så länge bara på testanläggningar som här vid Malmby flygfält utanför Strängnäs. Men redan om ett år hoppas Scania att de ska gå i riktig trafik i Singapore. I pilotprojektet i Singapore så kommer de köra på vanliga vägar mellan 2 hamnar. I Singapore så upplever man en brist på kvalificerade förare och även en brist på platsen på vägarna. Och med den här tekniken som gör att man kan utnyttja vägarna bättre